Hej, hästcoach Jossan här. Idag ska vi prata lite om vad man kan tänka på med egogodsen. Först och främst, en bra sak det är att skriva vilken bot som hör till vilken fot. I och med att varje bots är anpassad till varje hov så är det ju väldigt viktigt. Sen så ser jag ofta att det är bara en skruv på ballkidsen och det gör att det blir instabilt. Så det är rätt viktigt att det är två skruvar. Antingen där och där eller där och här. Och den här ballkidsen, det är den här som sitter i trakten. Den ska sitta väldigt, väldigt tajt så att du inte får in några fingrar någonstans här. Medans stroppen här, elastostopp, den ska inte sitta hårt, men den ska inte sitta löst heller. Så när jag sätter fast den här på båda sidor så ser ni att jag får in fingrarna väldigt lätt. Så den här sitter något lös. Och det ser du även på ringen, att den är oval. Det är helt okej om den är lite sträckt. Medan här bak i trakten så är det väldigt viktigt att du får in ett finger. Den här svängen, den ska sitta i traktgropen. Eller vad säger jag, i karletsgropen. Det här är ju trakten här. Här är karletsgropen. Så här ska den sitta. Om den sitter för högt upp, då kommer den att skava när hästen böjer på hovleden här. Går vi över på andra sidan. Här har vi justerat så att här ser ni att det är två skruvar jämte varann för att stabilisera ballkilsen. Alltså den som har med trakten att göra. Då ser du här att här sitter det ännu tajtare. Och det är tack vare att vi har stadgat upp med en extra skruv. Så tänk på det. Två skruvar. På den här sidan så har vi korrektat så att det är rätt tryck. Rätt spänt. Det är lite svårt att spänna, ja. Men om du ser så är den lite mindre oval. Så man får ju ta i lite mer, men i slutändan så blir den lagom spänd. Och jag kan fortfarande få in ett finger utan problem. Så att det ligger inte och trycker på hovbrosket. För om det ligger och trycker på hovbrosket, om det blir för spänt, då hindrar man också blodcirkulationen. Och det är som om du har för trånga skor själv och det ligger och nöter i den här eller dina tår. Så det kan du tänka på. Bra! Tack så mycket och lycka till!